Två ensamma människor. Två människor på flykt. Allt de har är varandra. Skakande flyktscener. Planet accelererade rätt i startbanan och steg brant. Skyltan om rökförbud och säkerhetsbälten släcktes. Vi var på väg. Med knäna under hakan och armbågarna tryckta mot kroppen var vi på väg. Stunder av enkel lycka. Vi turister. Vi åkte under broar. Vi tittade på skulpturer och människor i folkdräkt som sålde spunnet socker. Gastkramande upplösning. Jag visste att det skulle hända. Hela tiden visste jag att de skulle hitta oss. Ja, men de har väl inte gjort det än. De vet ju inte var vi bor. Jaha, och du tror inte de tar reda på det då? Jo, men vi har väl lite tid på oss. Vi kan fly igen. Vart då? Ja, det vet jag inte. Torsdag kväll, klockan 23.05 i P3. Ödet slår hårt. Sista delen. Klockan är 12 och här i P3 blir det nu lokalradio.